Den här filmen handlar om identifiering och erkännande av studerandes kunnande och den innehåller tre delar. Vad är identifiering och erkännande av kunnande? Hur görs identifiering och erkännande och av vem? Avslutningsvis ser vi några exempel på identifiering och erkännande av kunnande. I yrkesutbildningen ska kunnande som studerande har skaffat tidigare beaktas och ge möjlighet att snabbt få ett yrke eller att bygga på kompetensen. Målet med identifiering av kunnande är att få reda på vilket kunnande studerande saknar och därför behöver lära sig på ett eller annat sätt. Identifiering och erkännande av kunnande som skaffats tidigare är en bedömning av studerandes kunnande. Det är utbildningsanordnarens uppgift och skyldighet att identifiera och erkänna kunnande och det dokumenteras i den personliga utvecklingsplanen för kunnande, boken. Identifiering och erkännande görs före studierna inleds eller under studiernas gång om studerande skaffat kunnande, till exempel på fritiden. Identifiering och erkännande omfattar allt från andra stadiets examina till högskoleutbildning. För obligatoriska examensdelar måste tidigare kunnande erkännas, men för valbara examensdelar är det mera fritt. Man måste inte erkänna tidigare kunnande, men det ska vara överenskommet i studerandes personliga utvecklingsplan för kunnande om en bestämd examensdel ska ingå i examen. Det här gör det möjligt att bredda kunnandet, men utbildningsanordnaren beslutar om förverkligandet. Jobbet med att identifiera kunnande som skaffats tidigare inleds med att noggrant studera examensgrunderna för att se vilka möjligheter som finns i examen. Dokument som kommer i fråga är examensbetyg, arbetsintyg eller andra betyg och intyg som den studerande lämnar till utbildningsanordnaren. Utredningar som till exempel kompetenskartläggning, test, intervju eller andra lämpliga sätt för branschen. Det kan också finnas uppgifter i register som till exempel KOSKI som kan användas. Det är lärare, utbildare, studiehandledare eller ett team av dessa som identifierar kunnandet och för ärendet vidare. Nu ska vi gå över till att studera erkännande av kunnande. Den första formen av erkännande är direkt överföring på basen av dokument. Det här används när studerande har avlagt examensdelar av grund-, yrkes eller specialyrkesexamen enligt gällande examensgrunder, eller när studerande har avlagt delområden av gemensamma examensdelar, gymnasiestudier, högskolestudier eller andra av behörig myndighet bedömda studier, som kan ingå i examen enligt gällande examensgrunder. De erkända examensdelarna dokumenteras i pucken. Den andra formen av erkännande är erkännande på basen av dokument och övriga utredningar som bedöms. Det här används när studerande har avlagda examina eller examensdelar enligt examensgrunder som inte längre är i kraft, eller andra studier som till exempel delområden av gemensamma examensdelar, gymnasiestudier, högskolestudier eller andra studier som intygats och bedömts av behörig myndighet. Då ska två lärare eller andra personer som utbildningsanordnaren utsett bedöma om de tidigare examensdelarna motsvarar examensdelar i den examen som nu avläggs och bedöma om kunnandet är aktuellt. Det här dokumenteras i Pucken. Med uttrycket ”bedömts och intygats av behörig myndighet” avses examen eller utbildning som är bedömd med vitsord. Betyg ska dessutom ha getts. Den tredje formen av erkännande är erkännande genom att visa kunnandet. När studerandes kunnande identifierades konstateras studerande ha så mycket kunnande från tidigare att examensdelen kan avläggas utan tilläggsstudier. Studerande handleds till yrkesprov om det gäller en yrkesinriktad examensdel eller för att visa kunnandet på annat sätt om det gäller delområden av gemensamma examensdelar. Delområden av gemensamma examensdelar kan också visas i samband med yrkesprov. Yrkesprovet bedöms av två bedömare, en lärare och en representant för arbetslivet. Delområden av gemensamma examensdelar bedöms av en lärare. Kunnandet bedöms endast till den del som det inte tidigare har bedömts. Den avlagda examensdelen dokumenteras i boken. Kontroll och rättelse tillämpas på vanligt sätt vid bedömning av kunnande som skaffats tidigare. Det är också möjligt att höja ett vitsord som getts vid bedömning av kunnande som skaffats tidigare. Viktor, 25 år, började avlägga en grundexamen för åtta år sedan och han får två yrkesinriktade examensdelar klara innan han avbröt studierna. Viktor har ingen annan arbetserfarenhet i de två examensdelarna än vad han fick under en kort period på en arbetsplats som en del av studierna. Viktor vill nu fortsätta studierna. Examensgrunderna för de examensdelar som Viktor avlagt är inte längre i kraft. Betygen går till de två utsedda lärarbedömmarna. Bedömmarna kommer fram till att kunnandet i examensdelarna motsvarar nuvarande examensgrunder, men att Viktors kunnande inte är aktuellt då han inte har någon arbetserfarenhet. Det här kunnandet erkänns inte utan det blir fråga om att planera hur Viktor ska skaffa sitt kunnande istället och först därefter visa sitt kunnande vid yrkesprov. Lotta, 42 år, ska byta bransch och vill nu avlägga en grundexamen. Vid identifieringen visade det sig att Lotta hade kunnande i flera delområden av de gemensamma examensdelarna, det vill säga i främmande språk och i matematik och matematiska färdigheter. Lotta kan visa sitt kunnande i samband med ett yrkesprov eller genom annan bedömning. Annan bedömning kan gå till så att Lotta har tester som omfattar det kunnande som ingår i främmande språk och matematik och matematiska färdigheter. En språklärare bedömer kunnande i främmande språk och en matematiklärare matematik. Pelle, 18 har spelat fotboll sedan han var fem och har tränat juniorlag de två senaste åren. Pelle ska avlägga grundexamen i idrott. Pelle har arbetsintyg på att han har varit tränare och har första hjälpkort som också ingår i den examen han nu ska avlägga. Det finns en examensdel i grundexamen i idrott som Pelle kan avlägga direkt Pelle handleds till yrkesprov som bedöms av en lärare och en arbetslivsrepresentant. Första hjälp bedöms inte, eftersom det bara är sådant som inte tidigare intygats och bedömts som ska visas.